Jag ska packa upp en högtalare som heter X215. Som jag fått in. Vi har fått en container med högtalare. Och det här är en, det här tror jag är en modell som jag sålt tidigare. Jag tror att det här är en JBL-kopia. Det åker tåg förbi här. Om ni inte hör det så är det tåg. De snart har gått förbi. Någon gång. Ja, den har mattväv. Ja, men det här är nog en JBL-kopia. PRX 215. Ja, just det, PRX 215. Det är en JBL-kopia. Ska vi titta lite närmare? Vi kan se diskanttornet. Där, ett jävligt fint diskanttorn. Den här låter väldigt, väldigt rent i diskanten. Precis som JBL. Och sen dubbla 15-tums basar. Två stycken där. Och sen är det mattbeklädnad. Den är lite grann här som syns. Och här är anslutningen. Och det är både spikon och tele. Yes, och den finns på www.billebro.se och heter PRX 215. En av våra bästa dubbel 15 högtalare. Det är schysst också med den här filtbeklädnaden. Yo!